På kanal. Jag är på ett jävligt pissigt humör idag. Ska jag tala om. Det kan jag säga redan innan jag börjar på med dagens ämne. Jag har gjort några filmer om temat folk som inte klarar av att bete sig. Och nu säger inte jag ifrågasättande. Det är inte det jag pratar om. Utan jag pratar om rena påhopp, trakasserier, jävla idioti. Rent sagt. Innan jag går in på mer personligt så ska jag säga så här att svensken dricker 8,8 liter ren alkohol. Ren sprit alltså. Finland drack väl 10,9 eller någonting per person år. Säger inte att den ena är bättre än den andra. Det lägger ingen värdering i alls. Längre gott och det är trevligt. Ja, vad fan bryr sig. Men då säger jag så här. De gångerna jag dricker. Då dricker jag lite starkare saker. Så att jag räknar 10 centiliter stark sprit per enhet. Och en enhet är 33 centiliter. Och det är vad de flesta säger då i myndighetsvärlden, att det är 7 centiliter stark sprit i en stark öl på 33 centiliter. Det är en enhet. Och bara för att göra det jätteenkelt så säger vi 8,8 liter. Ja. Och så tar vi då det med 7 centiliter. Det blir väl typ 1200 öl på ett år. Det kan jag tala om direkt att det dricker inte jag. Inte ens om jag skulle räkna in den lägre procenthalten 2,83,5 som jag kan dricka på sommartid, eller jag kan dricka någon helg kan jag ta 2-3 stycken. Men filmen jag gjorde det här om dagen, den har involvering i det här. Jag som är med i åtskilliga ölgrupper på Facebook. Och jag som tycker om öl, jag tycker om whisky. Tycker om vanlig sprit och vin. Men jag dricker inte den mängden som jag ser många gör. Och jag ifrågasätter inte andra människors alkoholkonsumtion. Varför? Det är väldigt, väldigt enkelt. Jag har inte med skiten att göra. Vill den personen som dricker dricka, drick. Jag bryr mig inte. Däremot så ska ni vara väldigt klara över att när jag sitter och pratar med er, då är jag nykter. Då kommer vi in på filmen som jag pratar om. Om europeisk visent. Europeisk bison också. Där fick folk för sig att jag pratar om araber. Sådana kommentarer vill jag liksom inte ens. Ni kan tänka de där sakerna och liknande, men ni behöver inte prata med mig om det, för jag är skit. Jag är inte intresserad av att sitta och prata araber. Sen igår, då fick jag en kommentar om att jag låter som att jag har
tagit någonting. Eller jag har druckit. Ni som har hängt med mig på den här kanalen de här åren. Det är väl 2 år nu. Snart 3. Vet hur jag låter. Och ibland har jag en klar klingande röst. Och ibland har jag det jag har nu. Och det är av de anledningar jag ska berätta. Jag har problem i mina luftvägar här. Och det påverkar mina bihålor. Just nu är jag förkyld igen. Och det är ett återkommande helvete. Och speciellt med småbarn. Och där är ju också en stor anledning till varför inte jag dricker mig redlös. Eller att jag inte har stora mängder alkohol. Jag har barn. Jag har fru. Jag har djur. Det kan komma folk ner på gården och vilja lämna in maskiner eller vad fan som helst eller hämta sina maskiner. Eller man vill åka och göra någonting. Därför sitter man inte och dricker. Dessutom kör jag röjsåg i skogen. Det är en säkerhetsfråga att inte sitta och vara alkoholpåverkad. Och vad det där andra, att jag skulle ha tagit mig någonting, innebär, det vet jag inte riktigt vad vederbörande hänser. Och jag lägger ingen värdering i den saken, för bara upptagandet av det här ämnet visar på beteendesvårigheter och allmän ointelligens. Det är ett hamsterhjul som snurrar både fram och tillbaka och uppåt och neråt, men ta med fan hamsterjäveln, den har varken klivit på eller självdött. Den existerar inte. Man kan helt enkelt kasta in hatten. Och jag har ett brock på magmun på den övre och jag har ett brock på den nedre. Den som har lite förståelse vad sånt där innebär förstår att vissa lägen så läcker det där brocket i magmunnarna. Så att alkohol som innehåller väldigt mycket syra och stöter upp saker, det gör ju att man får enorma problem. Så skulle jag dricka den mängden som det här uträkningen 8,8 liter per år per person skulle ge, och jag skulle dricka den här mängden och jag skulle vara full och liknande, då skulle inte jag klara av varken att jobba, röra mig eller göra filmer. Jag skulle sitta på ett skithus 24 timmar om dygnet. Och där även intar den där alkohol. Så att, nej. Jag dricker ingen stor mängd alkohol. Och har inte gjort. Jag får be om ursäkt för att jag har visat någon alkoholhaltig dryck på kanalen. För att folk verkar inte klara av det. Jag trodde folk var vuxna när man ansågs myndig. Men nej. Jag ser ju på Facebook och jag ser på andra sådana här forum och liknande. Och det måste ju vara fel på mig där som jag klickar bort det. Jag tittar inte på sånt och jag går inte in i några diskussioner om sådana där saker. Utan jag bara tar bort det. Min bror brukar säga att jag låter som grodan Boll när jag är förkyld. Och det stämmer säkert. Ja. Den baksidan med
allmänna idioter som springer runt och skriver och säger saker om allt och alla. Ja, visst kan man säga att ja, personen har, den mår si och så, och den har problem med sig själv och liknande. Ja, det har de säkert. Det är mycket möjligt. Jag bryr mig inte. De får ha precis vilka jävla åkommor de vill eller liknande. Men sedan dödsolyckan jag var inblandad i, åtalet och liknande, och den tid det har tagit och försöka komma tillbaka, och varje gång och varje dag ha en uppförsbacke emot sig, och ändå inte dricker jag alkohol på det sättet som många andra gör, utan en anledning ens. Jag är stolt över att jag dricker så lite som jag gör. Jag tar lite vin, jag tar lite öl, jag tar lite whisky mellanåt. Ja, men det är en liten, liten mängd. Och jag dricker inte varje helg, och jag dricker inte varje dag, och jag dricker inte varje månad. Och jag dricker väldigt, väldigt, väldigt lite. Jag bryr mig inte om jag har goda vänner som har en alkoholkonsumtion som är enormt mycket högre än min. Det är den personens problem. Vill den personen ha min hjälp, ja, då finns jag där. Men jag ifrågasätter inte hur mycket den dricker. Det får den reda ut själv. Vad om det nu skulle vara narkotika den där idioten menar. Nej. Jag röker inte. Jag har aldrig rökt. Jag har snusat. Men jag röker inte. Jag kan må se ovårdad ut. Ja, det håller jag med om. Och anledningen till att jag inte rakar mig konstant eller håller efter mig, det är för att jag skiter högaktningsfullt i hur fan jag ser ut. För jag vet att den dagen jag ser förjävlig ut, då säger min fru till mig att du, snälla, snygga upp dig. Och då gör jag det. Inget problem med det. Men varför ska jag lägga ner tid och energi varje dag på att göra, raka mig eller någonting annat, bara för att? Det finns ingen anledning. Jag satt och tittade på lite filmer igår, för jag följer ju Björkarps gård. Det tycker jag ni ska göra, de är riktigt bra. Både Anki och Marcus är trevliga människor. Och tittade tillbaka på några filmer som jag hade missat, och så ser jag lite grann i kommentarerna här och där, för det tycker jag är roligt att följa kommentarerna på olika filmer. Och jag vet precis vad de har sagt, och jag vet precis hur de vill ha det. Och det respekterar jag. Och ändå ska folk fram och kladda och bete sig som någon jävla svin. Även där. Och även på andra kanaler och liknande. Och jag förstår inte riktigt vad meningen är. Jag förstår inte vad det finns för mening med att bete sig som ett rent utsagt jävla rövhål konstant emot allt och alla. Och det går inte att sitta och hävda med att mår inte bra, eller den personen har något svårt för sig själv. Ja, visst. Men det är fortfarande inte, det är fortfarande inte okej. Okay. Jag är uppfostrad så. Man säger inte vissa saker. Man gör inte vissa saker. Jag har försökt och lärt mina barn samma sak. Behöver inte tala om
för andra människor. Konstant vad du tycker, känner, vill och liknande. Om dem och deras levande. Eller kläder eller någonting. Och om du nu absolut måste göra det. Då får du ta konsekvenserna för att den personen blir arg eller ledsen eller flyförbannad och vill slå dig. Det får man leva med. Så är det. Och jag tycker det är ganska slöa bitar som både Facebook och Instagram har inte så stor koll på. Men även här på YouTube så är det fruktansvärt slöa insatser emot andra användare. Sådana där kommentarer och liknande, det skulle ju liksom per automatik redas ut och folk skulle stängas av. Jag har ingenting mer att säga i saken egentligen. För jag tycker att det här är bara jävla löjligt. Och jag tycker det är jävligt löjligt när folk skriver att jag är ett fläskberg. När jag är genomrutten. När jag är svag. När jag ljuger. Allt möjligt. Vad tror folk egentligen? Och när man påstår att jag skulle sitta och ljuga om saker. En lögn. Den måste ju ha en motivering. Varför du säger lögnen. Det här är ju en offentlig sak. Så att om jag sitter och drar upp en lögn, till exempel säger att, som den här diskussionen med motsågar och trimningar och grejer, att lagren skär, och jag säger och hävdar att nej, det gör de inte alls. Ja. Jag har ju sett de här lagren under mina år. Jag har nästan aldrig kört en såg som inte har varit trimmad. Jag har många kunder som har kvar sina sågar som är trimmade av mig. Och vi har ju bara Bengts i Skeppshult. Som jag vet inte hur många år den firman har trimmat motorsågar, röjsågar och grejer. Det är ganska löjligt att sitta och föra en diskussion om att saker skulle slitas sönder per automatik. Ni glömmer ju för fan det största jävla skiten i alltihop. Och det är handhavandet. Men men. Öppnar man käften har jag fått veta. Säger man någonting. Är man rak och ärlig. Då ska man slås ner. Jag vet inte att jag har någon gång påpekat alkoholkonsumtion i mina filmer. Jag bryr mig inte så mycket om det sitter folk hemma eller någon annanstans och tar narkotika heller. Det, jaha. Ja, nej, men du är påverkad. Jag var kul för dig. Det här är jag. Acceptera mig som jag är och min kanal. Eller ta med varma ord och far åt helvete. Tjo på er.